Det är en stor ära att få vara med er och tala till er här idag. Trots att vi är inne i en pandemi som begränsar oss fysiskt att ses, så känns det mycket bra och viktigt att vi ändå kan ses, fast på annat sätt. Låt mig vara tydlig från början. Irans regim måste falla. Denna onda, kriminella regim som fängslar, lemlästar och mördar sitt eget folk. Varför? För att människor vill ha frihet, demokrati och rättvisa. Nu är det tid för att Irans regim måste falla. Så vi får en ny regim som är byggd på demokrati och som ser till iranska folkets bästa. Om läget i Iran. Varför går inte Sveriges utrikesminister i första ledet kräver en förändring? Jag vill vara kristallklar. Det kallas undfallenhet och feghet. Istället för att vara pådrivande med att arbeta för demokrati i Iran, så supportar regeringen den iranska diktaturen. Till den grad att till och med regeringsföreträdare är med och firar minnesdagen av regimens övertagandet i Iran. Det här duger inte. Det måste bli förändring från här vår regeringssida. Vi vet att iranska folk reser sig i stad efter stad, i by efter by och säger: nu är det nog. Det är också tid för Sverige och andra länder att hjälpa och stötta iranska folket som vill ha demokrati. Jag vill sluta med att skicka en hälsning till alla vänner som hör detta. Ge inte upp. Vi är många som står upp tillsammans med er i den livsviktiga kamp att för ett fritt Iran byggt på mänskliga fri- och rättigheter. Tack så mycket.